What up, mates? I'm in the forest again. And I was going to talk about Lena Dawood. I mean, can't defend a pedophile. That ain't you, right? No clue what you're talking about. You just shat in the blue locker, mate. Okej, okay, Lena Dawood, hon har alltså skit i det blå skåpet. Hennes video innan dess, ringer YouTube, eller hon ringer så här följare och så vidare. Jag har kollat hela den videon, alltså man kan ju undra om man är 13 eller 19 eller 20 eller vad man är. Men det var en väldigt larvig video. För övrigt så tycker jag att hon larvar sig väldigt mycket och liksom väldigt barnslig. Jag vet inte riktigt. Men hon har gjort en del videos om Bianca. Och så här blandat content och så vidare. Och visningarna, visningsmässigt har det gått helt okej, skulle jag vilja säga. Men senaste videon gick absolut inte bra. Jag tror inte ens videon fick 4000 visningar. Men nog snackat om det. Vad jag skulle säga. Så Lena Dawood väljer då alltså att hoppa på Elias Safén-tåget genom att gå ut en live, eller gå live med honom på någon, jag vet inte vilken plattform det var. Skitsamma. Kanske Instagram, ingen aning. Och då ställer hon en massa konstiga frågor och liksom så här. Jag förstår inte, du är inte en advokat, så att hur kan du vara neutral mot Elias när det kommit fram så mycket bevis? Det finns ingen rimlig anledning till det. Det finns liksom ingen reason. Det är lite dubbelmoral att inte gå hårdare på Elias. Man ska inte vara snäll mot Elias. Det han har gjort, det är oförlåtligt så det skriker om det. Och jag hoppas verkligen att inte en enda människa, eller så här, småtjej eller tjej överhuvudtaget, skriver med honom någonsin. Alla som ser den här videon, blocka Elias på alla plattformar och sociala medier och så vidare. För om ni skriver med honom så får ni skylla er själva. Så enkelt är det. Och om ni skickar bilder, då får ni skylla er själva också. Han hotar, men det är tomma hot. Det är inte så att han ska komma hem till er. Han vet inte knappast var ni bor. Vi går vidare med Lena Dawood då. Anjo kom ut med en dunderlåt och slaktade Elias och slaktade Mr. Dawood också. Så big up till Pontus Anjo. Det var en väldigt, väldigt bra låt faktiskt, det måste jag säga. Den var klockren, alltså flowet, beatet, texten, allt. Alltså det satt 10 av 10. Jag skojar inte, jag fjäskar inte. Och Verse slaktade också Mr. Dawood. Men alltså, om man går in och kollar genom hennes videoklipp med Elias. Det är nästan som att hon... alltså, försvarar honom. Alltså, det är jätteskumt. Jag vet inte varför den här approachen och liksom... jag vet inte vad hon vill uppnå med den här videon. Det känns som att det... hon gjorde ju bort sig, det är ingen snack om saken. Kolla bara på dislikesen. Alltså, det är jättekonstigt tänk. Och varför vill man döda sin YouTube-karriär genom att försöka hoppa på ett tåg? Det känns lite onödigt, va? Visst, jag hoppade också på tåget, men man kan säga ish att jag blev indragen. Jag blev indragen i tåget alltså. Och jag gillar inte höga hastigheter, så att jag vågade inte hoppa av. Och det där tåget hade inget stopp, tills nu dock. Men om min kanal dör så jag bryr mig inte. Hobby, det är en hobby för min del. Det är bara kul att göra videos och liksom få läsa kommentarer.
Men de flesta kommentarerna på senaste videorna är helt hjärndöda. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men folk verkar inte kolla klart videorna och ställa dumma frågor. Alltså kom igen, ställ frågorna efter att du kollar klart hela videon. Så slipper det bli dumma frågor. För att jag har börjat tröttna på liksom, folk som ringer och bara: du stod på Elias sida. Nej, jag har aldrig någonsin stått på Elias sida. Tanken var att när jag la ut mitt nummer var för att han skulle ringa mig och sen skulle jag ställa upp träff med honom. Samma som Verse skulle göra, fast han vågade inte. För att tydligen Elias bär kniv. Så att då tänkte jag, ja, jag kör bara liksom. Så där har ni svaret, liksom sluta och säga att... Och sen ringer folk och säger att jag är pedofil. Okej. Ja, men okej, om jag är det, då får ni gärna ta fram bevis. Det finns inte ett enda bevis i hela världens historia att jag någonsin skulle vara en pedofil. Så att ni som ringer och säger att jag är pedofil, kom igen, lägg ner bara. Och jag har ingenting emot att ni ringer, men snälla, ring inte och busring eller säg helt orelevanta saker, för ni slösar min tid. Okej, om ni ringer och säger något vettigt eller frågar några frågor som är vettiga. Men alltså kom igen, skärpning alltså. Det är bara liksom så att P12 som ringer och bara fjantar sig. Skaffa er ett liv på riktigt. Har ni inget bättre för er än att ringa mig och störa mig, alltså kom igen. Ja.